Så Laura hittar visst en passage att gå själv, alltså, Ilian. Japp. Här. Mm-hmm. Jag vill inte riktigt slåss mot de här närasidsnubbarna alls. Okej. Okay. Här kommer vi på, förbi på något sätt. Inte heller. Jo, det kan ju. Jag kan i alla fall blod inkarnit här. Mm. Jag vet mycket väl om deras fiskolar. Jag bara tycker 200. Att... Nej. Alltså jag bara tänker att jämförelse borde vara mer att föredra än andra alternativ. För andra alternativet är som vanlig. Jag kunde restoration på dem. Vad säger ni om det? Oh right, I'm dead. Ja. Vem hade du tänkt gå på, Tommy? För om ni ändå ska ta dem närmast med magisk skada bara så behövs inte det. Jag vet bara inte. Jag tänkte annars ta hela bokskytten där. Ja, tre ska man ändå göra. Ta honom med en fysisk skada, så det blir bra. Förresten, kan jag få det att regna lite här? För då kunde det bli lite lättare att kunna stunna dem sen. Mm. Ja, men då är det också större risk att det sprider sig till er. Okej, okay, jag kör en. Jag tror det är bättre att just köra rain när man har någon chockad. Orsak, opportunist och samtidigt måste ta tid att gå förbi där. Va? I? Då var det bra att inte köra Rainbows. Hade han inte slösat AP på sin vattenblang? Ja, men ändå varför sen? Jaha. Jag förstår inte varför han gjorde det. Nej. 70... Förberedelse kanske. Ta närmsta här ju. Får väl göra. Varann... Fire trips and water är minus 20. Vilket tur jag har på det där då. Ja, han har blivit lite svagare mot luft sen vattenballongen. Oops! Sorry, det var vattnet missade jag. Jo, om han verkligen tänkte... Jag ska hindra Guazi från att attackera med sin luftwand. Så var det 200 IQ alltså. Ja, i så fall. Vad fan ska jag skjuta på Incarnate? Han ska bli episkt stundad. Är det chockt? Är det... Då kan jag skjuta på den andra då istället. Ja, kan jag. Så borde det bli bättre. Och lopp in den så blir inte vattnet chockerande. Så. Hur låg det ser ut, men det... Expendable. Ett darrande vatten.
Vad bra. I sense something nearby. Oh, gross. Oh, nasty. Och stunnad. Det där förklarar då varför han kastade vattenbomb förut. Ja. Ah. Well, Frozen kan jag bota, på sätt och vis. Ja, det var bra för min del. Du har kört en 45 på dig. Vad som bra. Aj då. Och se vad jag är. Oh, nice. Jag blev det. Det är närmast trångt och vi skulle sluta i. Okej. Okay. Det jag kan göra där jag står nu är Blind in Radiance på den trompody som är närmast mig. Det är nog bra ändå. I alla fall bara toten så hoppas på att jag får till någon bra. Ja, nej, hela dig. Jag har ingen helning. Förutom just en Minior Healing Potion har jag. Och Dinners. Ja, Dinner är nog bättre att ha då. Ta två sådana. Jag bara funderar på om jag skulle få fram lite eld. Men det kanske är bättre att jag bara kör en tag. Eller om jag har ett pixel så kan jag annars allt ta så att bara den tar skada och vi får bort vattnet. Når du inte den? Nej, den är blockerad. Okej, okej. Då kan jag nog köra på den också. Helt ärligt tror jag inte det nästan skulle funka då. Var ett långt skott det där med det. Ja, jag har varit överhoppat. Ja, det var stumt. Mm. Där så jag tänkte hela dig där Erik, liksom. Ja, det förstår jag. Vet du han fysiskt skadade med sin stav? Ja. Ax! Jag har ingen förklaring på det där. Kanske du har någon magic? Tackar. Nej, där har du. Ja, jag hade lite magic armor.
skönt att... Så har det varit inte alla gånger. Får se om... Tack för din Blinding Radiance. Ja. Ska jag försöka till att pyra bort någon av dem här, eller vad tycker ni? Speciellt den där närsidskillen borde vara bra om han teleporteras dit. Ja, en god idé. Är det han som står och slår på Fredrik, eller? Den är bäst. Jag förstår att det inte går att ta honom. Han är fortified. Men då kan du ta den andra närsidskillen, kanske. Potion då, eller vad tycker ni borde vara rekommenderbart? Kanske resto på Quasi och nästa potion? Jag har inte resto. Ah, just det. Sorry. Förutom scroll har jag där. Bättre än resto-scroll än rest-scroll. Va? Jag skulle säga använd dem. På Quasi då, eller? Ja. Jag håller bara så att det är fel. För då hela den både direkt och svårt blir hans tur. Okej. Självklart. Kör det där, tror jag ändå slowarna ett tag, antar jag. Mm. En kattattack. Varför gör en fysisk skada? Du hade inte apen om vi gått en potion förut, eller? Nej. Jag tror inte jag hade. Annars hade jag gjort det. RIP. Och jag tror ändå med skadan jag tog nu att de potion jag hade att inte hade hjälpt ändå. Hade du någon stor? Nej, jag hade bara min. Vilket påminner, varför har inte jag satt ihop dem till större? Ja, det har inte riktigt varit värt det förrän nu. Sådär, nu fick jag nog med AP för att kunna läsa. Okej, bra. Kan du ställa mig där ungefär du är? Jag kan lägga dig på den osynliga vägen. Ja, det låter borde vara rätt trygg. Ja. Juhu! Jag restar mig själv nästan, det är jag. Jag har halvt av dina. Ja, nej. Det här var inte bra. Händer det grejer? Jag antar att du har överlevt det precis där. Ja, men du har en äppe, men jag... Ska jag hela mig själv lika bra på en gång? Du har redan regenerating, så ta potions eller din i nästa plats. Ja. Var det inte en här nyss, eller? Jo, han är kvar. Han är borta för mig, då. Fuck. Ja, han ser typ osynlig ut, men man kan se hans outline om man har såna på i alla fall. Han står i röken. Ah, okej. Okay. Kör en petrifying touch på honom också. Ska jag ta ersäka först då?
Kitta upp kanonen, gör det. Den där är 20% ton som. Så. Och sen en petrifying. Mm. Ska jag skjuta på någon eller? Typ den eller något. Kanske. Ja, kanske honom. Den är bra. Han har 41. Eller 152. Ignition som skadar alla tre. Ta det. Bara en AP-skor, då är det bara att spara. Mm. Det är sådant hinder till. Varför ska jag hylla Erik? Jag tror inte du kan nå honom. Nej. Nej, det är inte. Nej, jag tror det. Det är helt okej. Mm. Förhoppningsvis kan jag smyga in i hans crit zone efter det här. Resto, Dinner och Incarnate skulle jag säga. Bara kan ta en vanlig incarnate. Det finns lite vatten här. Ser du det? Vadå? Det kan jag inte nå. Jag kan bara som längst bort ta här. I så fall kanske bättre med en tungten på den här turen och sen gå fram för en vatteninkarnate nästa. Eller bara spara apien. Kan jag en vanlig tomte på eller kan jag annars gå okej? Mm. Jag sätter den där. Ja, jag känns att det var ett bättre val. Så har vi faktiskt sänkt ner deras fysikal. Uff, stunnar igen. Men den som är nästan petrified i alla fall.
Aha, som jag trodde. Ja. Smart. Snyggt jobbat. Yes. Mystic E. Det var värt det, tyckte jag. Helt klart. När kommer det till Consumables så de där... Rektor. Nice. När det kommer till Consumables så är Firestorm Grenades bland de billigaste. Var du imponerad av mig nu, eller? På sätt och vis. Jag trodde att du skulle göra det. Se nu, vad rekommenderas? Gwazi. Hela Gwazi. Kör. Antakira någon trompi kan jag göra. Den närmaste tippar jag på förut. Mm. Han är ju så här närmast och då sparar han HP. HP menar jag. Bromeliv ju där. Def 0. Kör på det här bra. Vad känns då? Hallå. Nej då, nu har han opportunity attack på mig. Får försöka slå ut den där jägen. Undrar sexy magic sen. Ouch, stora kalvor där. Ja. Bullhorn är kodan. Vi kanske ska fortsätta fokusera den här sköldmannen bara. Den är rätt lite HP nu. Oh. Den där rangern hade inte väntat mig. Som du såg har jag också Whirlwind. Mm. Så vad kan jag bidra till den här gången? Det där kan jag tänka mig att jag har två patrålar. Och se nu vilken sorts är bäst lämpad. Jag skulle säga blod. Du har väl... Vad är det där? Eller exit. Jag har aldrig sett ett hotumet förut. You're a dumbass. Vad skulle du säga? Vänta. Okej, turen i oturen är att... Okej. Fast nu är vi den rectified water. Jag tänkte att... Om du kör rain så kommer de bli wet i alla fall. Och då kan din eltotum på det kanske göra en stunnare. Men om du gör rain så sprider också elen. Då kommer det nog stunna åtminstone en av oss. Fast då kanske du stunnar dem också. Ja, låt det regna då. Det pixel rip. Oh. Oh right. Vad ska vi ha wet också? Oh. Det var ändå kul att veta om. Jag känner till att det fanns eltotems. Jag gillar hur Erik stunnar med då. Invisible. Det är inte smart att göra regn när det är el där.
Ja, men den nämsta tromtar blir också stunnad. Nice. Stunnar på. Whoops, du frös dig själv, Erik. Va? Men hur kunde jag frysa mig själv när jag är så långt bort? Karma kallas det. Ska skicka en oljeklump typ här någonstans sen. På den där. Ja, det skulle nog... Savannah. Han var typ där nyss. Han borde ju vara... någonstans här. Ja. Är det inte Ignition? Alltså där ett ögon som kan synga med Selectric Totem faktiskt. Var det inte Ignition? Jo då. Kasta en sån sen då. Va? Åh! Nu jäklar! Du spyr till natt. Han är försvunnen. Ha. Medic är försvunnen där. Ska sju, men nu kommer batten kommer bli elat igen. Men vad känner du på där då? 100. Ska testa att skjuta här, han var ju typ där. Han har kanske flyttat på sig nu. Ska ta hela mig själv istället bara för safe. Och spara 2 AP så 4. Om du har rest redo så skulle jag faktiskt säga... Nej förresten, du och Erik kan nog ta den där snubben med magisk skala. Så vi behöver inte köra en rest på honom. Eller jag tänkte på mig själv också. Ta den på mig. Ja, precis. Du kan nog göra så. Det är bra. Ska jag skjuta i alla fall? Ska jag bara spara AP nu? Jag har 2 kvar. Kanske en strike på den här också. Det är säkert alternativen då. Det går bra för min del. Så är den inte nöjd med också eller? Mm. Det var bra siktat. Allt är nått dig. Jag kommer att göra slut på honom. Oh shit. Ja, jag kommer. Stunad. Stun party. Totem på den KSA. Hur känns det Martin? Ja, KSA där från KSA. Det är inte lätt när det är svårt, eller hur? Petrifying Touch är det då? Ja. Får vi toucha honom på ett konstigt sätt? Ska jag flytta mig och sen så skjuta på den andra kanske? Baken? Ja, kan vara bra. Ska jag ta en payment?
Han har fortfarande lite physical. Kanske vore det bättre att spara impalement tills den är ute. Ska jag skjuta elpiler på honom? Mm. Och nå rätt pixel bara, det är precis. Ja, totempålen är precis i vägen. Självklart. I så fall kanske du ska flytta på dig som du föreslår först. Ja. Och kanske fortsätta snälla närmsta i så fall. Köra en sån här... Ja, men jag har bara 2 AP. Jag måste, det kostar den. Då kan jag inte köra. Mm. Ja, om du lägger den på oljepallen så kommer någon träffa dig också. Jep. Jag kan gå fram med den i varje fall. Ja. Sådär då. Ja, kan det gå lite mer? För nu är vi väldigt toklumpade. Fli! Om det kan gå mer utan att det kostar en till AP. Så. Mm. Spara jag här. Ja. Kuna matata alltså. Men global grej, va? Ja. Hur ser den? Va? Fan, onödigt. Oh, nice. Jag ska TP'a med hjälp av min katt. Link och Erik, ni borde fokusera ner i sköldvallan. Yes. Kan jag... Nej. Det är ett att jag kom hit, fast någon som är helning. Quasi har redan. Och du? Jag skulle kunna pöra den. Tack. Jag tänkte att jag kanske har misstag skjuter någon av er annars, så jag tänkte att det där var det bästa alternativet. Jag får väl duga. Intens fight alltså. Ja. Mm. Mycket att tänka på liksom. Tur att vi inte är nöds. Det är sant. Men det är bara att köra på skärmmannen på en gång då. Du kommer inte att försvara Eriks grej när man skjuter. Huvudsaken att vi slutar honom. Den andra var ju bara... Nej, Totnes var bara som en extra sak för att försöka dem lite så ut honom. Uff. Vad är det här menar? Det brinner han ihjäl. Ska jag skjuta på den andra? Magen? Ja. Men nu kommer jag träffa Tommy där. Kan göra en Searing Dagger precis bakom honom. Fast, nej förresten. Där skulle jag vilja ställa mig. Jag tror att spara AP. Marke vill tala bakifrån. Det är väl ingen nyhet. Fint. Ja.
om din karnet går dit, kanske du kan använda den på magen. Jag tänkte faktiskt något likvärdigt, fast inte så långt. Nu är han körd. Halka inte. Ingen risk. Fy fan där. You won't know what hit you. Snyggt. Aj! Aj då. Vad är detta nu då? Det där är ju hans kloner kan man säga. Mm. Men jag har Therese inte listat ut i alla fall. Det här är den riktiga. Jag kör nog en wait för att kunna få en execution på honom. What the fuck? Aha. Han brände sig upp. Med din bara slå ut honom oavsett om det är riktigt eller inte. Fast det är ju min kille. Du kanske ska, utifrån om vi inte vet någonting, ruscha mot... Ja, den killen. Du behöver inte säga vad jag ska göra, jag kan tänka själv. Så, vad ska... Och Erik, du beror på frågan. Så, lite eld här då. Jag tänkte att totempåren tar en kill då. Det gjorde de nästan faktiskt. Den här archen kommer hoppa. Han kommer hoppa hit. Eller så kommer han hoppa hit. Eller så kommer han gå hit. Något av de tre. Ingen av er närheten. Då är det bara lika bra att köra på och skjuta på den där. Vi tog den på den. Vilken tog den på den? Ja. Jävla executioner hår alltså. Vilken tog den på den? Nej. Vi kör på. Ja. Så där är kommandiken. Tänk dig att din katt tar liksom killen. Mm. Sådär. Ja, visst. Han gick dit också. Han har varit i frozen. Oh, 4 sekunder. Tur att Tromta hade en dot. Hakuna Matata! En helning tog visst en kill, Martin.